Hej på er! Hjärtligt välkomna till Redo att räknas med Landsbygdsnätverket. Idag har vi massa spännande gäster med för att prata om blå beredskap. Det här är ju en del av en längre serie som vi kallar för Redo att räknas, där tillsammans bygger vi Sveriges beredskap ifrån landsbygdshåll. Och idag ska vi prata om fiske- och vattenbruksfrågor. Vi har spännande gäster med oss. Men viktigt här är ju att ni som är med och följer har möjlighet att ställa frågor också. Så hjärtligt välkomna. Så, då kastar jag med en gång upp mina gäster. Wenche, Veronica och Johannes. Hjärtligt välkomna allihopa. Vi kan börja med dig. Ja. Hej på er. Ni hörs bra? Strålande. Wenche, om vi börjar med dig. Matfiskodlarna, vad är det för organisation? Ni är ju medlem i Landsbygdsnätverket. Ja, men precis. Vi är ju en branschorganisation för svenska fiskodlare. Så bra. Och Johannes, du står ju för en ny organisation som heter Vi Svenska Fiskare. Berätta, vilka är ni? Vi är en ny organisation som representerar hela bredden av svensk fiske. Det är egentligen en sammanslagning av svenska pelagikerna och SFPO, det demersala fisket, och Sveriges insjöfiske som har gått ihop och startat Vi Svenska Fiskare. Och prata med en gemensam röst. Vad spännande och bra att ni gör det. Och så har vi med oss Veronica från Jordbruksverket. Hjärtligt välkommen. Tackar. Vad har du för roll på Jordbruksverket? Jag är framförallt vattenbrukssamordnare på vattenbruks- och fiskerinäringsenheten. Men jag ansvarar även för beredskapsfrågorna kopplat till vattenbruk och fiske. Så då har vi bredden på det hela, och jag håller i vårt arbete med fiske och vattenbruk på Landsbygdsnätverket. Och om vi då tänker att vi idag ska prata om beredskap och hur blåa näringar löser maten i krisen, så tänker jag att ni skulle kunna få berätta lite grann om hur ni tänker på beredskap och hur diskussionerna går hos er. Och jag tänker att vi väntar med dig lite, Veronica, så kan vi börja med dig, Wenche. Hur dina medlemmar, berätta lite, hur tänker man kopplat till beredskap där? Jo, men att egentligen ska vi säga att man redan tänker beredskap, men man kanske inte har satt ordet beredskap på det, för att så fort man säger vi håller på med djur, med fisken, och vi behöver ju alltid ha en beredskap för om elen försvinner. Vi är ju liksom beroende mer eller mindre av elförsörjning till de odlingar vi har på olika sätt. Så att där finns det ju redan en beredskap med reservkraft på plats redan, som ska gå igång om elen försvinner och vi får strömavbrott under en viss period. Så att när det gäller liksom drivmedel och elförsörjning så är vi ju liksom redan på något vis rustade under en viss period såklart. Då. Sen beror det ju på hur länge som elen försvinner. Men vi har redan reservkraft på de delarna. Så där är vi liksom redan på gång. Ja, just det. Och det är kanske det mest akuta, är det så? Det är det mest akuta. Så sagt, och framförallt kanske för de landbaserade kläckerierna och sättfiskanläggningarna så blir det väldigt akut om vi inte kan pumpa runt vatten i systemen. Även om man ska komma ihåg att många av våra landbaserade sättfiskanläggningar nyttjar självfallet i dammarna, i vattenkraftsdammarna. Så att ett visst självtryck finns det ju redan. Men för de landbaserade anläggningarna så är vi väldigt beroende av att snabbt få reservkraften att fungera. Inte lika akut om man säger då på de som etablerade kastodlingarna, men även där använder vi elen för utfodringssystem och så vidare, så att vi är ju beroende av elen där också. Det är ju liksom perspektivet, vad är det ni behöver för att fungera och vara robusta och så vidare. Hur pratar man bland dina medlemmar om er roll för Sverige kopplat till beredskap? Men tittar vi på den odlade fisken och kanske också då framförallt i det senare livsstadiet, men sen matfisken innan den går till slakt, så det är ju ett levande lager av protein. Inte bara proteinfisk innehåller mycket nyttigheter, så att det levande lagret kan vi ju hålla under en period och förse svenska befolkningen under en viss period. Så beror det på när krisen inträffar och hur långvarig den är, men tittar man på exempelvis regnbågen så utfodrar vi ju inte den så mycket på vintern. Då drar vi ner på utfodringen. Så då är vi inte lika beroende av fodret.
under vintermånaderna. Just det. Och det är en annan aspekt då, att vi behöver foder till fisken. Så att ett levande lager kan ju fisken absolut vara under en lång period. Om vi tar dig Johannes där, jag tänker ert levande lager är ju liksom lite större i volym i alla fall får man väl säga. Hur tänker ni på beredskap? Hur går diskussionerna? Ja, men det är en jätteaktuell fråga. Det är något som vi diskuterar väldigt mycket nu och som ligger på agendan för våran del. Det som vi kanske trycker på mest generellt inom svensk fiske, det är ju det att har vi inget fungerande fiske i en fredstid så har vi inget fungerande fiske i en kristid heller. Och vi börjar ju titta nu på hur kan vi vara en del av beredskapssystemet. Nu har vi medlemmar över hela Sveriges kust, hela vägen uppe från Kalix och så hela vägen ner och så upp till Strömstad och även alla insjöar. Så vi känner ju att vi är en väldig tillgång till svenska beredskapen som täcker stora delar av landet. Och svenska fisket, vi är beredda att ställa upp och hjälpa till och verkligen försöka driva den här frågan fram. Men vi behöver hjälp av kommunerna och Sverige. Vi löser inte det här själv, men vi är beredda att ställa upp och göra allt vad vi kan. Vad behöver ni för hjälp från kommunerna? Nej, men framförallt när vi kollar på landningsmöjligheter. Vi fiskare, vi kan ta upp fisken och vi kan lämna den vid kajen eller vid land. Men när vi kommer just till att ta vara på fisken, titta på vad finns det för möjligheter i kommunerna med lager, kylvaror, transporter. Där kan inte vi göra allting, men vi är beredda att hjälpa till så det kommer på plats. Men vi också att kommunerna, eller kan man säga Sverige eller kommunerna hjälper till så att vi får de sakerna på plats i och med att vi behöver en kyllinje eller en transportlinje som är fungerande på flera platser i Sverige. Jag tänker parallellen där till vad Wenche sa om att de har levande lager, de kan låta bli att mata under en period, de kan liksom skörda mer ifrån det. På samma sätt så är fisket väldigt flexibelt i att kunna fiska mer och på andra platser och på andra sätt. Håller du med om det eller? Ja, men alltså svenska vatten, alltså vi har Östersjön som är vårt stora hav. Sen har vi en liten remsa på västkusten, Skagerrak, Kattegatt, men vi har ju en enorm potential i Östersjön som är på ett form av lager, men vi får också tänka att vi kan inte låta fisken, eller vi ska inte tro att fisken bara kan simma där och vara som ett beredskapslager till sjöss, utan fisken behöver ju tas hand om och vi behöver fiska på de kvoterna som vi blir tilldelade. Och för att vi ska få ett fungerande, om man nu ska kalla för beredskapslager, så är det viktigt att titta på hur vi kan hantera den fisken när vi landar den i land och hur vi förvarar den och förvaltar den på bästa sätt. Just det. Veronica, hur tar du dig an de här frågorna? Vad har du för perspektiv på det ifrån din roll? Ja, precis. För oss är det väldigt viktigt att vi pratar om kriget som dimensionerande. Vi har gått från att förbereda oss för kris till att vi förbereder oss för krig. Och det innebär ju att det kan vara andra tider. Till exempel man måste vara robust under. Vi kan behöva hantera väpnade angrepp mot Sverige och konsekvenserna utav dem. Vi behöver hantera stora strömningar av människor till exempel, eller vi behöver utrymma vissa delar av Sverige. Så att vi pratar lite andra dimensioner idag när vi pratar beredskap än vi har gjort tidigare. Men sen ska man även ha med sig att om vi rustar för kriget och de konsekvenserna så är vi också bättre rustade för en större kris eller andra utmaningar som vi har, kanske kopplat till klimatet eller liknande. Det har ju skett någon form av
förflyttning här de senaste åren bara i hur man pratar om beredskap och vad det innebär på något sätt. Och det du nämner här nu, att man liksom byter ord från kris till krig, så där, det ligger liksom olika i olika människors mun. Och jag tänkte på det här inför det här idag, att det är ju inte sen jag gjorde militärtjänsten lite som jag har hamnat i de här frågorna nu igen på något sätt kopplat till det. Och det är ju väldigt tråkigt. Och men vi får försöka se hur det vi gör här kan få andra positiva konsekvenser för att flytta saker framåt, tänker jag. Och också vara stabila i det vi håller på med. Men jag tänker på, ni jobbar ganska mycket med scenarioplanering och scenarioövningar och den här typen av saker. Jag tänker på er, Wenche och Johannes, har era medlemmar varit med i en del av de här övningarna, och vad är det för typ av scenario man tänker där då? Vi har ju inte haft några gemensamma scenarioövningar, om man säger Matfiskskolan och våra medlemsföretag än. Däremot så håller vi på att planera. Vi kommer ha det under februari-mars. Vi har precis en planering som pågår nu tillsammans med Veronica. Så att det är på gång. Sen vet jag ju att företagen själva pratar såklart i sina verksamheter. Men lite grann som jag sa tidigare, att man har ju en viss beredskap redan för om elen försvinner och man har dieselaggregat för att koppla in och så vidare. Så det är ju redan på plats. Men sen kanske inte om det försvinner över flera månader. Då står vi ju såklart i ett helt annat läge. Så det är ju på gång och vi jobbar med de här frågorna. Det som vi kanske inte pratar om så mycket än, jag såg Jordbruksverket igår och regeringen gick ut med omsättningslager på spannmål. Här skulle jag väl kanske vilja få upp att vi behöver också börja prata omsättningslager för foder exempelvis. Det skulle jag väl vilja att vi börjar prata mer om framöver, och det tror jag vi behöver ha på flera olika platser i landet, eftersom att vi nu ska förbereda oss för krig. Det är klart att vi kommer att fortsätta kunna få leveranser av foder från de som säljer det även i en krigssituation. Det har man löst i Ukraina. Kanske inte man kan leverera till alla fiskodlare i Ukraina, men man fortsätter att leverera där det är möjligt. Men då behöver man ju också någonstans där man lagrar under de perioder man kan transportera foder in till Sverige på olika platser. Och när det kanske inte är möjligt. Så det är väl någonting som jag ser att vi behöver börja och prata mer om. Hur ser det ut idag? Är det just in time liksom? Ja, men så är det ju. Man köper in det man behöver och det fylls på löpande. Hur ofta beror såklart på hur stor fiskodlingen är. Men foder är ju den största kostnaden i produktionen, så det är klart att du sitter ju inte på ett överlager. Men däremot så försöker man ju alltid fylla transporterna och inte gå med halvtomma. Om du vill ge, vad ska vi säga, allmänheten en känsla för hur mycket foder behövs det? Ja, det beror ju på om man tittar nu ligger vi ju i Sverige på ungefär en 10 000 ton fiskproduktion per år plus minus. Skulle man bara räkna 1-1 förhållande rakt av, sen går det ju inte åt 1-1 förhållande genom hela fiskens livscykel, men om man gör det väldigt enkelt så kan man säga att man behöver motsvarande 10 000 ton. Men som sagt, fisken äter lite olika mycket beroende på om vi pratar om det lilla fiskyngret kontra om vi pratar om den lite större fisken. Men det jag kan säga där är väl också att vi har ju idag, våra medlemsföretag har ju tillstånd att producera ungefär en 20 000 ton odlad fisk. Så att man nyttjar inte de tillstånd man har fullt ut, plus att det är några nya tillstånd om ökad produktion. Så att det är klart att då behöver vi ha ett omsättningslager på foder som är större än 10 000 ton om vi ska börja öka produktionsvolymerna. Om vi för den frågan tillbaka till Veronica då, omsättningslager, hur har ni diskuterat och pratat om det? Alltså omsättningslagersfrågan är ett helt separat regeringsuppdrag när man har tittat på vad som är mest, om man säger, lönsamt för de flesta människor i Sverige. Och då har man prioriterat vad det är man ska lagerhålla. Men däremot har vi ju ett robusthetsstöd på ett antal miljoner som har satt igång i år och som kommer fortsätta minst nästa år.
där man kan söka investeringsstöd för att till exempel kunna lagerhålla foder. Man kan inte köpa foder för det, men däremot större lagringslokaler, frysmöjligheter och liknande infrastruktur som kan underlätta lagerhållningen. Det som blir utmaningen för Wenkes medlemmar är att många av dem är stora företag, eller klassas enligt EU-lagstiftningen som stora företag och kan idag då inte söka det här stödet, dessvärre. Men däremot så ser vi ju inom fisket till exempel, nu är det inte foder man lagrar, men även att man söker stöd där man har möjlighet att frysa och lagra större mängder med pelagisk fisk till exempel. Men så det var lite två definitioner på omsättningslager där, om jag plockar upp det korrekt där då. Så att det ena var liksom omsättningslager på den delen, och sen så pratar vi om lager för foder då, som vi kanske ska använda ett annat ord för då, eller robusthetslager eller någonting åt det hållet. Ja, alltså lager som både den gröna och den blå näringen behöver av olika typer. Men just det omsättningslager som man pratar om i media just nu, det är en annan typ av lager och också ett lager som ska hålla lite andra produkter. När man pratar om omsättningslager i media idag, är det även på diesel och sånt? Eller är det bara på foder? Det kommer att variera vad det är man lagrar på olika platser i Sverige. Ja. Ja, vi fick en fråga här. Om strömmen är borta en längre tid inom vattenbruket, finns det något snabbt sätt och finns det något annat sätt att ta hand om fisken? Kan man konservera eller så vidare? Vill du kommentera det, Wenche? Ja, alltså det är klart man kan göra det, men vi har ju inte några sådana anläggningar nära odlingarna idag som kan göra det. Det är nästa led i kedjan som förädlar fisken vidare. Visst, det finns en del anläggningar runt om i Sverige, men de behöver i så fall ställa om. De har ju kanske en viss typ av fisk de tar emot idag och inte röding och regnbåge exempelvis. Så då behöver ju de kunna ställa om för att ta hand om fisken, en annan fisk än vad de kanske har idag. Så det finns ju inte på plats, ska jag säga, så att det bara går imorgon och skicka till någon. Så, utan där finns ett jobb att göra. Jag tänker här, Johannes, finns det liksom en koppling mellan era två näringar här? Liksom, finns det synergier där som man inte har tittat på riktigt? Vi har ju inte hållit dialogen så pass mellan matfiskodlarna och det svenska fisket. Sen så har ju vi, som Veronica nämnde med robusthetsstöden, det är jätteviktigt för våra medlemmar i och med att vi är utspridda på så olika platser längs med i Sverige. Och det är ju alltid från att den lokala fiskaren i Hjälmaren ska ha bensin till sin snurra, till att fartyg längs kusten ska ha diesel för att komma ut. Vi är ju inte lika beroende, om man säger, av el i land som kanske matfiskodlarna på det sättet. Det vi kan se då, det är att vi kanske kan, när vi väl har fiskat fisken, att vi kanske kan behålla den i våra lager ombord. Men vi pratar ju inte mer än kanske 4-5 dagar, 6 dagar i bästa fall en vecka. Sen är ju den fisken kanske för dålig då och så servera. Men vi har ändå den lagerkapaciteten att vi kan gå ut och hämta fisken och behålla den ombord i så pass tid. Och det är faktiskt rätt så intressant när du också säger, Veronica, för att vi talar inte en kris utan vi talar krig, och det är rätt så tunga ord. Och vi har ju kommit så pass långt i våra tänk att säg att vi står i Sverige och inte har strömförsörjning och vi behöver mat, då kan ju våra fartyg gå ut och hämta fisken, komma i land, lägga sig i en hamn och verkligen pumpa upp fisken i någon landningskar där folk får komma fysiskt och hämta fisken, eller komma och hämta fisken från en lokal fiskebåt i en insjö eller en lokal hamn. Så det är det vi ser att vi kan hjälpa till med. Sen vet vi inte vad som händer. Vad vill försvaret egentligen med våra fartyg? Ska vi vara en part som tar upp mat, eller ska vi vara en part som hjälper till i krig? Det är ju sådana frågor som vi måste lyfta. Men det är ju spännande. Och jag tänker där också, där har ju vi det här levande laget som jag nämnde tidigare också, att det går ju att hålla fisken under en period i de här kassarna exempelvis och plocka ut det
till befolkningen. Så det levande laget går ju att hålla under en längre period. Ja, men jag tänkte Veronica, du kunde få svara på den frågan. Vad är det som gäller då med i krigstider i förhållande till kristider när det gäller folks resurser och vad man vill med? Jag skulle säga att vi pratar mycket om att sprida risker. Och där är ju både matfiskodlingen och fisket fantastiska i sin flexibilitet. Matfiskproduktionen har vi områden där vi generellt har dålig möjlighet men mindre god möjlighet att försörja befolkningen med livsmedel. Och fisket med sin flexibilitet, att man dels har en stor variation i vilka båtar som man har att tillgå. Där vissa båtar är lättare att ta sig in i fler antal landningsplatser. Och sen har vi lite större båtar då som kan ta upp de större mängderna om det skulle behövas. Så att för oss så är det viktigt att vi tittar på, precis som Johannes säger, var skulle vi kunna landa fisken? Vad är det för infrastruktur som behöver komma på plats för att produkterna ska nå konsumenten? Och sen vill jag även lyfta att alla livsmedelsbranscher behöver se över till exempel sin personal som man har. Och både vattenbruket och fisket har ju nyckelkompetenser. Det går inte att släppa in vem som helst, plocka fram Arbetsförmedlingen till exempel som har ett ansvar att fördela ut personer på arbetsmarknaden som är att tillgå. Utan man har nyckelkompetenser i den här branschen som man behöver värna. Men då behöver man också ha koll på vilka försvinner in i försvaret vid höjd beredskap. Vilken utrustning som Johannes är inne på, vilka båtar kan försvaret vara intresserade av att helt enkelt ta över och använda i andra syften. Det här behöver man ha koll på. Så att vi pratar ofta el är så här lättillgängligt. Vi pratar bortfall av el, men vi måste se över avtal. Vad står force majeure står det i de flesta avtal numera. Vilket säger att de gäller inte om det blir höjd beredskap, om man har otur. Man måste se över sin avtal, man måste se över sin personal. Vilken personal har du att tillgå? Det kanske redan nu är bra om man utbildar någon mer på sin anläggning eller på sitt fartyg om det är möjligt. Att kunna sköta fler uppgifter ifall man blir av med personal. Och sen är det jätteviktigt att ha dialogen med personalen. Många känner, det var du inne på också Carl, att jag drar. Man måste ta det här samtalet. Det är jättejobbigt och jättetungt, men det är viktigt att vi tar det nu i fredstid och kan landa ner i vad är vi vilja försvara. Varför det är viktigt att vi alla går till jobbet. Det gäller vem som helst. Carl och jag ska också gå till våra jobb och utföra det vi ska i krig. Precis som primärproducenterna ska göra. Så att vi behöver ta samtalet och se över liksom alla sårbarheter i kedjan. Vilka sårbarheter har vi från att fisken kommer upp ur vattnet till att den ska nå konsumenten. Och så tar vi dem systematiskt nu när vi i alla fall någorlunda lugn och ro kan ta tag i det. Och se till att bygga bort de här sårbarheterna hela vägen. Jag tänker kopplat till den här frågan då, Tobias hade den här runt hamnarna och hur situationen ser ut för hamnarna. Jag tänker Svenskt fiske har ju varit väldigt många fler fartyg och många fler personer som har varit involverade i det. Och det borde ju finnas liksom traditionella hamnar som finns längs hela kusten. Men vad behövs på de platserna för att vi ska få det att gå smidigare och den här flexibiliteten i det? Jag vet inte om du kan kommentera det, Johannes kanske. Vad är det du ser som skulle behövas? Nej, men det är ju jätteviktigt. Om man säger, vi har ju hamnar idag som våra medlemmar lossar sin fisk i. Sen så nämnde du ju problemet att vi har ju olika storlekar på fartygen. Och där är det viktigt att vi ser att vi får till landningsmöjligheter i alla hamnar som är möjliga. Vi från fiskets sida, vi trycker väldigt mycket på att vi vill ha fungerande landningsmöjligheter i många svenska hamnar. Vilket vi inte har idag. Men jag tror att kan man få till en dialog kring om vi skulle hamna i den situationen i Sverige att vi hamnar i en svår kris eller ett krig,
alla våra fartyg har access till fungerande hamnar. Och det behöver inte vara så avancerat egentligen. Rent praktiskt så behöver vi bara en kajplats och vi behöver kanske ett lossetorn och pumpa upp fisk i, eller landa fisken i ett kyllager som vi kanske då behöver, som inte går på el om elen skulle försvinna, utan vi kanske behöver ha någon dieseldrift. Så egentligen det är små praktiska saker som behöver till för att få vår verksamhet till att fungera. Ja, men jag tror det är väl där vi har det gemensamma också, att det är det här att vad gör vi med fisken när vi har plockat upp den, hur får vi ut den till medborgarna och till NATO-trupper och så vidare. Jag tänker det Timo här, han nämner också det här med liksom insjöfisket och potentialen i det. Det är mycket som inte fiskas på ett yrkesmässigt sätt idag. Vad säger era medlemmar om det, Johannes? Liksom, vad finns där för potential och hur går diskussionerna? Nej, men alltså det är ju, Timo har ju rätt i det han säger. Svenska insjöfisket är ju fruktansvärt stabilt när det kommer till någon form av levande beredskapslager. Förvaltar vi sjöarna och håller dem i schack så har vi ett rullande beredskapslager hela tiden. Nu har inte siffrorna precis i huvudet, men jag tror att svenska insjöarna levererar ungefär 2000 ton med fisk per år. Och det är ju jättevärdefullt att kunna ha den möjligheten i landet. Jag tänker på det här liksom under de krig om första och andra världskriget så fiskades det ju som aldrig förr egentligen i Sverige, och det var höga fångster och det var viktigt för vårt land och matförsörjningen där här. Men hur tänker man runt det från ett nationellt perspektiv idag, Veronica? Jag tänker att den flexibiliteten beskriver ju Johannes här på ett bra sätt. Liksom. Men min bild är lite att när man planerar för det här så tänker man på nationella livsmedelskedjor och väldigt storskaligt så att säga. Men samtidigt så har vi den här historiken. Jag vet inte om du vill kommentera den frågan. Men det är jätteviktigt att man lär sig från historien. Men sen ska vi också veta att fiskeregleringen, precis som på den gröna sidan, så såg det ut väldigt annorlunda på 40-talet än vad det gör idag. Och målsättningen är ju att marknaden till exempel ska fungera så nära normalt det bara går. Det är inte så att det är massa regler och lagstiftning liksom löses upp bara för det blir höjd beredskap, utan vi kommer fortfarande så långt det går hålla oss till de kvoterna som är satta. Vi kommer att hålla oss till den livsmedelslagstiftning som finns. Så att systemet kommer liksom inte sättas ur spel mer än den påverkan du har av att du är i ett krig. För att önskan är ju att allting ska fortsätta så långt det bara går som det normala. Och det handlar ju både om att man upprätthåller ett system som fungerar, men det handlar även om försvarsvilja. Att man vill att samhället ska kunna fungera så nära normalt som möjligt. Och därför är det ju återigen så viktigt att man känner att man ska gå till jobbet. Man ska utföra sina arbetsuppgifter om du inte har blivit tilldelad en annan arbetsuppgift. Men samtidigt kan man inte tänka sig att livsmedelskedjor kommer förändras i hur de ser ut? Absolut. Det kommer ju vara mycket som händer självklart. Och det är ju väldigt mycket som vi inte kan förutspå. Så som det planeras idag så tror man ju kanske inte att fronten kommer ligga i Sverige. Alltså de väpnade angreppen kommer inte vara som mest intensiva här i Sverige, utan vi kommer vara en form av back-office troligen. Men det gör ju också att vi kommer att transitera väldigt många människor genom Sverige som också behöver äta, de behöver gå på toa, de behöver dricka vatten. De kommer behöva ha tillgång till hamnar för att både förflytta material, man kommer behöva flytta livsmedel, men man kommer också flytta människor. Så att just det här, vi vet ju inte riktigt hur verkligheten kommer att se ut. Men däremot så försöker vi liksom planera så gott det går. Men livsmedelsströmmar, det kommer se annorlunda ut, för även inom Sverige kommer vi troligen behöva flytta människor. Så säg en kommun som har en verksamhet som planerar för kanske förse 10 000 människor med mat dagligen i offentlig verksamhet och så vidare.
De kanske helt plötsligt behöver se 100 000 människor med det här. Så att planeringen är ju svåra. Nu hoppar vi ner i the rabbit hole där plötsligt. Men jag tänker, Johannes, kan inte du kommentera? Jag tänker lite så här. Om vi tänker att vi behöver fiska närmare kusten. Vi kanske inte kan vara ute på de stora haven på samma sätt i en krigssituation. Då inbillar jag mig att liksom, om man har för mycket stora fartyg så blir det för känsligt, eller det kan vara som du säger att det är upptaget av försvaret att de här fartygen ska användas till annan verksamhet. Då kanske det landar på färre och mindre fartyg som är längs med kusterna. Och, hur tänker du runt de frågorna? Nej, men jag tror att det här och nämna storleken på fartyg, det har egentligen spelar ingen roll när vi kommer till fisket, för att vi måste också se till att de moderna fartygen som är större som vi har i Sverige idag, det är också de som har möjligheten att bevara fisken över en längre tid i tankarna. Om en båt tar upp 100 ton eller 400 ton, det är egentligen vad Sverige bestämmer sig för i en kristid. Alltså våra fartyg anpassar sig efter vad vi ska fiska. Och ju modernare fartyg du har, ju bättre kan vi också hantera fångsten. Men sen är det också då att var kommer båtarna in och kan lossa fisken. Sen har vi en kustflotta som är jättebra och kan anpassa sig för att kanske fiska lokalt till kommunerna. Och där håller vi ju på nu i Vi Svenska Fiskare med ett projekt som vi har precis startat upp, där vi tittar på hur vi kan samordna oss med kustkommunerna för att ta upp fisken från lokala båtar, bereda i kommunen och servera på som offentlig måltid. Och jag tror att kan vi få detta projektet att fungera, då är vi också lite förberedda vad som händer vid en kris eller en krigssituation och hur vi hanterar den frågan. Ja, men det är lite kopplat till den frågan som Eva har här med att överlever tillräckligt många lokala mindre fiskare längs med Östersjökusten. Vi har ju liksom en minimering av den grupperingen liksom, och jag tänker att det är en viktig fråga för er organisation att liksom försöka driva på här på något sätt. Ja, men alltså, man kan säga så här, jag har ett övergripande svar på den frågan, och det är så här att värnar vi inte om den svenska fiskaren, att vi har möjlighet att fiska längs vår Östersjökust. Vi har ju jättemånga stängda områden idag som vi inte får fiska i, där vi ser att det finns fisk. Om Sverige går på en linje att vi inte ska ha något fiske i Östersjön i fredstid, då kommer vi aldrig få tillbaka det i en krigstid. Den är väldigt viktig. Så jag säger värna om svenska fiskaren längs med Sveriges kust, för att får vi inte fiska idag så kommer vi aldrig kunna starta upp det fisket i morgon. Det är sanningen. Nej, och jag tror att det är väl det som är ett viktigt medskick också. Så en annan fråga här tidigare också, att vi måste ju visa en tydligare vilja, Sverige AB idag, att satsa på de här näringarna, både när det gäller vattenbruket och fiskodling och fisket. För det satsar vi inte nu när vi ändå är i förhållandevis stabila förhållanden, så kommer vi ju inte ha så mycket matproduktion i hänt av ett krig heller. Det är nu vi måste liksom våga satsa på de här näringarna. Det jag kan tycka är lite intressant, för om man tittar på odlad fisk och Norge, så hade vi liksom samma produktionsvolymer på 80-talet ungefär som i Sverige, mellan Sverige och Norge. Men där har man ju haft en tydligare politisk satsning och en tydligare vilja att Norge ska vara liksom en tillgång, en resurs för matproduktionen, inte bara i Norge utan världen. De har haft ett ganska stort liksom tankesätt och en stark vilja liksom att de ska bli en stor matnation. Där har ju Sverige jättemycket att göra, och det måste vi göra nu. Vi kan inte hålla på med de här hängslen och livrem och försiktighetsprinciper, utan vi måste satsa nu och visa en stark vilja. Och det är alltid från politiken till vi pratar om kommunerna och kunna ta hand om fisken, till prövningsmyndigheter och så vidare, och konsumenter också för den delen. Att går man i en butik eller ska man på restaurang, fråga efter svensk fisk, oavsett om det är vildfångad eller om det är odlad.
fisk. Det är ju nu som vi har möjlighet att styra riktningen genom alltså hela kedjan. Det räcker inte att vi gör det på en nivå i samhället, vi behöver göra det hela liksom, strukturen från primärproducenterna till konsumenterna. Men det är ju en bra poäng tänker jag, Wenche, det här med att fråga efter svensk fisk och se till att äta sjömat. Och just den här veckan så har vi faktiskt också sjömatens dag här på söndag och då får ni fira och äta svensk mat. Och igår så var det ju räkmackans dag och det är vattenbrukets dag här imorgon som Wenche håller i ett arrangemang i Stockholm. Det är också en internationell seafood day då på söndag också. Och vi har en hel del aktiviteter runt det här. Så håll gärna utkik på det och ni kan titta i kommentarerna. Men jag tänker det du säger där Wenche, det är ju inte över en natt så att man kan ändra de där 10 000 tonnen till 20 000 ton. Men för ni hade 20 000 ton i tillståndsgiven då. Vad är det som krävs för att göra det i första läget, att nyttja de tillstånden eller är det redan på väg? Alltså det är uppskalningen när man får ett nytt tillstånd eller ett förlängt tillstånd och så får man en ny produktionsvolym. Så tar det ju tid att föda fisken från det här lilla romkornet till att vi har den på tallriken. Så att det är inte så att du skalar upp från ena dagen till den andra. Det tar ju ett par år att få liksom hela kedjan att följa med. Sen är det ju andra aspekter också som såklart styr att det tar tid. Men framförallt så är det ju de här tillståndsprocesserna som tar väldigt lång tid och kräver väldigt mycket pengar och resurser. Pengar och resurser som man ska kunna lägga på att utveckla produktionen får man idag lägga på myndigheterna, på myndighetsutövning. Så det skulle kunna gå mycket, mycket snabbare än vad det gör. Om jag skickar det till Veronica då, du säger ju att vi ska vara redo här om 2 år eller något sånt där. 2 år, det borde vara vad det tar ifrån ägg till 20 000 ton matproduktion från matfiskodlarna istället för 10 000 ton då. Hur ser vi till att få det att hända? Ja, framförallt måste vi vara mycket bättre som konsumenter att välja svenskt. Vi ska välja svensk landad sjömat och vi ska välja svensk odlad sjömat. Jätteviktigt. Och vi måste tillsammans med branscherna hitta vägar för att få konsumenten att välja det. Vi har ju bland annat nu utlyst ett stöd på Jordbruksverket, ett innovationsstöd för att titta på smarta marknadslösningar, smarta produkter som konsumenten vill ha, effektiva leveranskedjor. Det är 22 miljoner vi lyser ut där för att få på plats nya innovativa system som gör att konsumenten väljer svenskt. Sen är det också jätteviktigt att vi på olika sätt liksom motiverar att det är precis som Johannes var inne på. Köper du inte livsmedlet idag så kan ni inte tro att det finns några svenska livsmedel att tillgå. Och det är en sårbarhet, en jättestor sårbarhet om vi sitter i händerna på en import istället. Nej, och jag bara vill förtydliga också, det är inte bara konsumenterna utan vi har ju från primärproducenter till konsumenterna så har vi ganska många mellanled. Det är ju även de här mellanlederna som behöver ta ett ansvar redan idag, inte sedan. Och även här tänker jag offentlig sektor. Offentlig sektor lagar ju väldigt mycket måltider varje dag, vilka består av ganska mycket importerad mat. Så offentlig sektor kan ju också faktiskt ta ett större ansvar i fredstid för att handla in mer svenskt än vad man kanske gör idag. Sen vet jag att det finns utmaningar för dem kopplat till det med budgetar och så vidare. Och det, men det finns ju absolut mer att göra här. Men jag tänker på det Johannes där, så tänker jag liksom hållbara fiskbestånd och det är ju på något sätt ett skydd mot en framtid, tänker jag. Det är en del av vår beredskap och det här perspektivet att få oss att äta mer av det som finns till havs på vår tallrik så att säga, gå direkt till tallriken. Vad har du för tankar runt det liksom? Hur skulle man kunna driva på det bättre? Ja, men det är ju alltid svensken kanske är väldigt van att gå och köpa enkel, om man säger vitfisk. Vi har laxen, vi har torsken, vi har kolja och alltihop. Gösen, abborren, jättefina fiskar. Men jag tror att vi behöver också titta på generellt de
bestånd, om man säger sill och skarpsill, och kunna få folk att äta mera svensk fisk som man kanske inte gör till vardags. Det var någon som sa att just när man hamnar i ett krig då äter man allt, men att kunna vänja människan till alltså att sill är nyttigt, skarpsill är nyttigt. Vi har ju, alltså jag ska inte säga begränsningar, men den mängden av både insjöfisk och demersalfisk som vi kan leverera, det blir ju inte de stora volymerna på kort tid. Sen så kan ju vårt fiske, alltså våra kustfisk och alltihop, är ju experter och till att kunna leverera sån fisk, men i en händelse av kris eller krig och vi ska upp någon större volym på kort tid, så blir de pelagiska fiskarna, sill och skarpsill och makrill som vi har längs med våra vatten. Och då kanske framförallt att vi lär barn och i skolåldrar i offentlig sektor att äta den fisken. Och då får vi anpassa den, att vi äter den på ett sätt som man tycker är gott. Ja, Och här tror jag väl också jag kan flika in, jag tänker på överhuvudtaget att vi som konsumenter, men även hela värdekedjan, vi behöver bli duktiga på att ta vara på hela fisken. Vi är ju generellt sett vill vi ha filén. Vi har ju tappat mycket av kunskapen att äta hela fisken och ta vara på hela fisken. Och den kunskapen behöver vi ju bygga upp igen i hela värdekedjan också. Och redan i fredstid ha den kunskapen och kompetensen. Och inte bygga upp den om kriget kommer. Så här finns ju jättemycket jobb att göra genom hela värdekedjan och ute konsumenterna också. Det är ju sånt som vi tittar från Fiskdom och säger att kunna använda hela fisken, alltså inte bara filén, utan vi ska även kunna se på restproduktströmmen också och kunna utnyttja mer av fisken än vad vi gör idag. Veronica, jag tänker att det här finns ju liksom Wenche och Johannes och alla de som står bakom dem och kämpar varje dag med de här bitarna och gör det bra liksom. Här finns ju en beredskap som är god till viss del, men det finns saker att arbeta med och alla som är kopplade till det. Men vad skulle du vilja skicka med liksom för att göra det blåa ännu mer relevant för nationella myndigheter och beredskapsplanering? Så vi på myndighetssidan behöver ju ta ett stort ansvar kring att informera om de här branscherna. Det florerar enormt många sanningar kring både fisket och vattenbruket som vi måste slå hål på. Och med fakta och information gå ut med det så att konsumenten känner sig trygg med de här livsmedlen. Det branschen behöver göra är ju att bygga bort de här sårbarheterna som vi pratade om. Se över avtalen, vad har du för personaltillgång? Inte bara tänka el utan även kanske tänka transporter, betalmöjligheter. Alltså det finns många saker som kan sättas ur spel. Och kanske börja med företaget, alltså det man har närmst. Och sen så tittar man på sina sårbarheter, vad man har för beroenden för att få sin produkt från anläggningen eller från båten till konsumenten. Och att man samtalar med sina partners hela vägen. Sen skulle jag även gärna vilja se att även i butikerna att vi ser sjömaten på samma sätt som vi ser livsmedel från de gröna näringarna. Man har snöat in enormt mycket på märkning. Det ska certifieras och det ska märkas till, enligt min åsikt, till förbannelse. Vi har inget problem med att sälja annan konventionell mat som dessutom kan vara transporterad från andra sidan jordklotet. Men när det kommer till sjömat så ska det vara hur många stämplar som helst för att det här ska kännas tryggt att äta. Riktigt så är det ju inte. Så att vi behöver också hjälpas åt att hitta ett system så att vi ser på sjömaten precis likadant som vi ser på livsmedel som har vandrat på land. Bra, jag tänker ännu mer egentligen liksom hur vi i det här nationella perspektivet så pratar man om beredskapslager och det är silos med vete och resurser och sådär. Och
det du säger är att myndigheterna ska informera och att företagen ska gå igenom sina olika sårbarheter i sina nätverk och kopplingar. Förändrar det hur man från nationellt håll ser på fisket och vattenbruket? Alltså jag tror det. Jag tror att ju mer information vi kan sprida och ju mer vi ser att livsmedelsproducenterna är robusta och klarar av krisen och kriget, så kommer det hända mycket. Och det här att man sätter stora krav på livsmedelsproducenten i sig, det gör vi över hela ledet. Så det är ingenting som är unikt för de blå, utan det gör vi även på de gröna. Man måste se till sitt företag själv först. Och sen så bistår staten så långt man kan. Vad har ni för kommentarer på det, Johannes och Wenche? Nej, men jag tycker lyftiga... Ja, jag håller med Veronica. Jag håller med Veronica, och jag tänker att om jag bottnar tillbaka till det jag sa tidigare, här med att vi i Sverige har en tendens att se liksom primärproducenter som någon form av problem inom sjömaten överlag. Då blir det liksom märkningar och hängslen och livrem. Vi måste börja se liksom matproduktionen som en resurs, en tillgång, inte det här problemet som vi hela tiden lyfter. Vi är ju ganska snabba på, om jag får raljera lite grann, vi är ganska snabba nu på att satsa ganska mycket pengar på försvaret, och det är jätteviktigt, jättebra. Vi ska ha batterifabriker och vi ska ha gruvor och så vidare och så vidare. Det finns ju problem med det också, men vi lyfter inte problemen på samma sätt som när vi pratar primärproduktion av mat. Då är vi mer fokuserade på problemen än möjligheterna, och det är väl det vi måste liksom på något vis ändra mindsetet, och det här behöver vi hjälpas åt med. Möjligheter och tillgång. Johannes? Nej, men jag vill bara lyfta, så nu pratar vi mycket om maten, hur vi ska få upp maten i Sverige. Men sen är det också viktigt att tänka på vad har vi för resurser till att få upp maten i Sverige. För att inom fisket så har ju fiskarna själva, våra medlemmar, har ju sagt det att nästan all form av nätproduktion som vi fiskar fisken med, det kommer ju ofta importerat från Baltikum. Vi har ingenting i Sverige som kan producera det vi fångar fisken med. Så jag menar, det är väldigt viktigt att titta på också att vi, alltså, även om vi ska få fisket att fungera i Sverige, så måste vi ha resurser att ta upp fisken. Det är en väldigt bred fråga, och den kanske man glömmer av i diskussionen, för att vi har liksom tappat den, ska jag säga, kunskapen, men de företagen i Sverige som producerar saker för att få fartygsindustrin och fisket till att fungera, de har vi i andra länder. Så det behöver vi också titta på, hur vi kan stärka upp det från svensk sida, om vi ska bygga ett eget lager kring fiskenät och tampar och trålar eller krokar. Och den frågan är lite bortglömd i det stora hela. Den är jätteviktig också. Och det är typiskt en sån sårbarhet som man behöver identifiera och lägga en plan för hur man hanterar dem. Det där kan jag flika in. Vi får ju oftast frågan från olika håll hur snabbt vi kan skala upp, om vi behöver skala upp fort om kriget nu kommer exempelvis. Och det är klart att man kan ju skala upp till en viss nivå när vi pratar om den utrustning vi har på anläggningarna idag, och man kan ju öka tillstånden inom ramarna för de tillståndsramar man har. Ska man odla mer fisk, då måste man ju ha ett tillstånd som medger att man får skala upp, och ska man skala upp väldigt mycket, så klart då behöver man ju, som Johannes säger, då behöver vi utrustningen också och köpa in den för att kunna skala upp, om vi pratar skala upp mycket, för att vi behöver göra det för att vi ska ha mat på bordet. Ja, men det kan jag tänka från både fisket och vattenbrukets sida, att det är liksom den typen av förberedelse skulle man vilja skicka mot dig, Veronica, eller mot myndigheterna, att liksom inte släppa allt vad regler heter och börja köra på vänster sida av vägen också, utan kanske snarare liksom, ha en flexibilitet i hur man justerar, och en snabb flexibilitet. Där kan vi ju vara ganska långsamma faktiskt, får man ju säga, ur svenskt perspektiv i många sådana sammanhang. Jag tänkte att vi ska börja samla ihop oss och avsluta ett mycket bra samtal. Tack er ni som har lämnat frågor, ställt frågor och deltagit på LinkedIn och så vidare också. Jag tänker, fick en sista här. Jag
kanske tror att det blir för krånglig fråga, men om vi ska lyfta något litet ur det så kanske det här med upphandling och de här frågorna är viktigt också, kan vara en sätt som kommuner och offentliga myndigheter skulle kunna hjälpa till och driva på den här processen på något sätt. Både det du var inne på, Johannes, med ert projekt som ni håller på med och andra liknande saker där man vill få det offentliga att ta emot direkt så att säga. Och på samma sätt mot era produkter, Wenche. Jag kan flika in, det finns några goda exempel. Jag kan bara nämna ett. Lycksele kommun har ju faktiskt varit kreativa och löst det, så man har börjat plocka in då den odlade fisken ifrån sitt närområde in i de offentliga köken till en viss volym då. Men så att jag tänker att det går ju att vara kreativa när det gäller upphandlingsreglerna också, och det finns några goda exempel runt om i landet som man kan behöva sprida dem mellan olika kommuner, hur man har löst det här med att kunna stödja primärproducenterna i fredstid. Ja, men bra. Vill ni avsluta med någon kommentar om samverkan, samarbete eller vad ni tar med er och tänker att ni kan jobba vidare med? Ska vi börja med dig, Johannes? Nej, men alltså vi är jättetacksamma för att de här frågorna lyfts. Vi hoppas ju, vi har jättebra samarbete med alla som sitter i det här forumet, och vi hoppas att vi ska fortsätta ha det också. Men kan vi få startat upp projekt runt om i vårt land där vi ser hur vi kan nyttja den resursen som vi har, få pengar, kunna söka stöden. Det är väldigt viktigt att de fungerar och söka ut i praktiken till våra fiskare. Men sen också att jag trycker på det igen. Har vi inget fungerande fiske i fredstid så har vi inte i krigstid eller i händelse av kris. För att har vi avvecklat fisket dag 1 så är det inte jätteenkelt att starta upp till dag 2. Så vi måste värna om fiskaren. Det är jätteviktigt. Wenche? Nej, men jag håller ju med dig i mångt och mycket, och jag tror att vi samverkar ju brett genom hela värdekedjan redan, men det samarbetet behöver ju stärkas och ökas på olika sätt, så jag tänker att här får vi liksom jobba vidare med de frågorna. Få med oss liksom hela Sverige AB på den här resan som vi behöver göra nu, egentligen igår kanske, för att vi ska bli mer robust och kunna förse befolkningen och trupper och så vidare med mat så långt det går ifrån Sverige. Sen kommer vi alltid vara beroende av fungerande import också, men jag tror att det ökar samarbetet och ha mera dialog och vara kreativa i hur vi får in svenska produkter i offentlig sektor, ut på restauranger, ut i butiker idag. Toppen. Veronica? Ja, jag ska hålla mig kort. Det är jobbigt att prata krig, så är det. Men det vi ska ta med oss är att allt vi gör nu i fredstid, all organisering, allt förberedande, det genererar att vi håller kriget utanför Sveriges gränser. Så att tänk inte prepp för krig, utan tänk att det är fredsbevarande. Men det tar vi väl med oss, och så tänker jag att vi går ut i veckan med att det här är sjömatens vecka och att sjömatens dag på söndag, och att vi ser till att käka sjömat och att vi känns bekväma med det. Tusen tack Johannes, Wenche och Veronica för er tid denna morgon. Tusen tack ni som lyssnat och varit med. Och så tänker jag att ni är hjärtligt välkomna tillbaka då den 29 oktober till nästa avsnitt i det här. Tack för idag. Tack. Tack så mycket.